För 100 år sedan var barnadödligheten i Sverige som i världens fattiga länder idag. Sjukvården hade inte så mycket att erbjuda i form av medicin, utan barn riskerade att dö om de fick en allvarlig sjukdom. För att återfå sin hälsa så fort som möjligt så behövde barnen frisk luft och salta bad. Grosshandlare Axel H. Ågren och hans hustru Louise brann av engagemang för stadens fattiga och sjuka barn. Och när de hittade lilla Amundön så visste de att det var bästa tänkbara miljön för dessa barn och ett konvalescenthem. Grosshandlare Axel H. Ågren och hans hustru Louise, som var min morfar och mormor, donerade kapital vid olika tillfällen i början på 1900-talet till Göteborgs stad, eller egentligen till barnsjukhuset i Göteborgs stad, för att kunna uppföra ett konvalescenthem någonstans i skärgården. Varför gjorde han detta? Jo, jag tror jag har 3 förklaringar på det. Dels hade han det lite svårt under sin uppväxt, för han blev föräldralös väldigt tidigt. Han uppfostrades av sin syster uppe i Åmål och förstod då lite ett barns bekymmer, i varje fall på den nivån som han hade där. Hans latinlärare sa till honom en gång att nu när du kommer ner till Göteborg så gäller det för att kanske skaffa dig ett kapital, så gäller det att för det första är sparsam och för det andra att du är en god människa. Sen kom han ju med i barnsjukhusets styrelse här i Göteborg under sin verksamma period, och då fick han också vetskap om behov som barnen hade. Och då framförallt skulle de få komma ut till sol och salta bad som det hette på den tiden. 100 år senare är Axel och Louise Ågrens vision lika levande och den fortsätter att utvecklas in i ett nytt århundrade. Idag är Ågrenska en unik mötesplats för barn, unga och vuxna med funktionsnedsättning och sällsynta diagnoser. Hjärtat i verksamheten är familjeveckorna. Hela livet påverkas för föräldrar och syskon om en syster eller bror får en livslång sällsynt diagnos. Därför är det självklart att ge hela familjen kompetens för att bemästra sina liv. För oss så innebar familjeveckan här på Ågrenska att vi fick en startpunkt. Vi hade väldigt nyss fått diagnos på Ebba, så vi visste väldigt lite, och eftersom det är en sällsynt diagnos så är det väldigt svårt att hitta information. Men när vi kom hit och fick vara här en vecka så vi kom hit med ett blankt papper, men kom härifrån med en karta med åtminstone en skiss på ens omgivning och ett kryss på var man själv befann sig, så att man kunde orientera sig och visste ungefär var man var och vilka vägar man kunde ta framöver. Och det var väldigt nyttigt för oss också att träffa andra familjer i liknande situation och även för syskonen att få leka. Ågrenska konvalescenthemmet invigdes en solig dag den 26 maj år 1914. I lä på sydsidan av huset låg de öppna hallar där barnen skulle ligga och andas frisk havsluft året om. På promenadavstånd fanns härliga sandstränder för sol och bad. Senare bodde även andra med långvariga eller kroniska sjukdomar som engelska sjukan och diabetes på Ågrenska. Barnen levde här många månader. 1927 vårdades här 84 barn av fast anställda barnsköterskor. I genomsnitt stannade barnen här i 81 dagar. Tack vare medicinska framsteg och förbättrade levnadsförhållanden minskade de allvarliga sjukdomarna. Barnsjukvården utvecklades och vårdtiderna förkortades. Ett traditionellt konvalescenthem behövdes inte längre och 1978 stängde Ågrenska. Men det fanns fortfarande de som drömde om att återskapa Ågrenskas året-runt-verksamhet. Och en av dem var Anders Olausson. Jag som musikalien Ernie blir gripen av den föräldralösa flickans kamp för ett bättre liv. Några år tidigare hade jag varit assistent åt en pojke som var 4 år när han kom hem från sjukhuset första gången. Han lärde mig hur komplicerad hans vardag var och hur många olika stödinsatser som han var beroende av.
och att han var den som var tvungen att få dem att samverka. Dessa barn tillsammans födde idén att starta ett center för familjer med barn med funktionshinder. Meningen var att bli ett komplement till vården och alla de samhällsinsatser som dessa barn och deras familjer är beroende av. 1984 tog han initiativ till ett nytt Ågrenska för barn med funktionsnedsättningar och deras familjer. Utgångsläget för det nya Ågrenska var inte det bästa. Det gamla konvalescenthemmet var mycket nedgånget och det krävdes en omfattande upprustning för att huset skulle kunna användas igen. Men barnsjukvården som ägde huset hade inga pengar och läget verkade hopplöst. Eldsjälen Anders Olausson lät sig inte nedslås. Istället riktade han sin energi mot företagare och privata donatorer. Kunde de tänka sig att bidra med ekonomiskt stöd eller arbetsinsatser? Ja, det kunde de. Så den 23 maj 1989 invigdes ett upprustat, nymålat Ågrenska av drottning Silvia. En av de första verksamheterna på Ågrenska var korttids- och lägerverksamhet för unga med funktionsnedsättningar. Och här utvecklades och erbjöds genomtänkt pedagogiskt koncept. De fick träffas och göra sånt andra ungdomar tar för sig självklart. Hitta kompisar, ha kul tillsammans, åka båt, tälta och grilla på en ö. Jag var här och hälsade på en gång innan jag skulle börja. Jag kände ju ganska många som sen innan då. För vi gick på sporter tillsammans. Så gjorde vi en massa roliga saker här på Ågrenska då. Så jag ville inte åka hem sen när vi skulle åka hem. Eller jag skulle vilja ha kvar hela dagen, helst. Barnen och ungdomarna kommer hit till kortis en gång i månaden och möter då samma kamrater och samma personal varje gång. När vi planerade Ågrenskas korttidsvistelse så tänkte vi jättemycket på det här med kvalitet. Och vi introducerade ett helt nytt koncept med fasta grupper, genomtänkt innehåll och långsiktig planering. Och vi tycker verkligen att vi har en hög kvalitet i innehåll och i bemötande. Och det är ju förstås tack vare att vi har så kunnig, talangfull, engagerad och god personal. På Ågrenska försöker vi leva som vi lär. Därför är det självklart att vi har egna kollegor med funktionsnedsättningar. Medarbetarna står dessutom som förebilder till våra gäster inom familj- och korttidsverksamheten. Idag kan orsaken till många funktionsnedsättningar förklaras med genetikens hjälp. Syndromen är ofta sällsynta, vilket innebär att bara 1 per 10 000 personer har dem. Men tillsammans berör de många människor i landet. Syndromen är ofta livslånga, komplexa och medför stora funktionsnedsättningar. Kunskapen hos de i samhället som ska ge stöd är ofta låg. På Ågrenska träffar vi personer med svåra funktionsnedsättningar varje dag. Utifrån varje persons behov anstränger vi oss genuint för att se till att de får ett gott och optimalt liv. Vi samlar på oss massor av erfarenheter. Dessa sprider vi sedan ut i samhället. Nästan varje vecka kommer 10 nya familjer vars barn har en sällsynt diagnos till Lilla Amundön. För många är det första gången de träffar någon med samma diagnos. På Ågrenska blir det sällsynta vanligt. Föräldrar, syskon och barn med funktionsnedsättning får program som anpassats för deras behov. Under 2 av de 5 dagarna deltar till exempel assistenter, personal från skola och habilitering och övriga vården i samma utbildning som föräldrarna får. För varje diagnos bjuder Ågrenska in landets främsta experter och föreläser inom medicin, pedagogik, psykosociala aspekter och det stöd som samhället har att erbjuda. Vi har också vistelse för vuxna med sällsynta diagnoser för att de ska få ökad kompetens att bemästra sin livssituation. Och medan föräldrarna lyssnar på föreläsningar har deras barn egna program med förskola, skola och fritidsaktiviteter.
Barnen med funktionsnedsättning och deras syskon får samtala om diagnosen med läkare och varandra och om sin situation. Och de gör mycket roligt tillsammans, som att skjuta pil, ha walkie-talkie-gömme och plocka snäckor på stranden. För syskonen betyder vistelserna mycket. Det vet vi från syskonprojektet. Efter vistelsen skrivs en dokumentation, ett slags temanummer om innehållet under veckan. Över 400 dokumentationer om sällsynta diagnoser har gjorts och det har bidragit till att kunskapen ökat i samhället. Det som vi upplevde har varit väldigt bra med den här familjeveckan var att vi fick en styrka i familjen. Dels man vet lite mer om diagnoser som sådant och styrkan också om glädjen och sorgen i varandra. Att man stärktes som familj och det betyder väldigt mycket. Även de nära vänner vi fick under vistelsen när vi var här, de andra familjerna betyder otroligt mycket och har vi ju en tät kontakt med fortfarande genom att man kan leva digitalt även om vi är spridda över landet så har det varit fantastiskt möjlighet att få. Dels för oss och dels för barnen att träffa likasinnade, det betyder väldigt, väldigt mycket för oss allihopa. Även få insikten om vad sjukdomen innebär men att det inte är helt nattsvart men att det faktiskt finns hjälp och det finns vägar ut. Och konkreta tips som vi fick på vägen. Tycker jag var väldigt bra. Mm. En stor del av besökarna på Ågrenska har egna assistenter. Ur deras önskan och behov skapade Ågrenska sin assistansverksamhet som idag har uppdrag över hela Västsverige. De flesta av våra uppdragsgivare har sällsynta diagnoser. Ågrenskas erfarenhet av det komplexa och ovanliga är användbar i varje nytt assistansuppdrag. Under åren har många samhällsinsatser utvecklats för personer med funktionsnedsättning, men ofta brister helheten. Socialstyrelsen inrättade nationella funktionen sällsynta diagnoser, NFSD, i januari 2012 för att samordna, koordinera och sprida information inom området sällsynta diagnoser. Ågrenska ansvarar för NFSD, som drar nytta av Ågrenskas erfarenheter av sällsynta diagnoser. För att öka kunskapen och sprida information inom området sällsynta diagnoser så har vi tagit fram en ny hemsida. Och den här sidan innehåller samlad information inom området och den riktar sig till personer med sällsynta diagnoser, deras anhöriga och professionen inom området. Vi hoppas att ni kommer att ha stor nytta av den. Ågrenska håller Axel och Louise Ågrens drömmar levande genom att fortsätta utvecklas. På Ågrenska arbetar vi tillsammans med specialister och patientföreningar för att starta Centrum för sällsynta diagnoser vid Sveriges 7 universitetssjukhus. Det är helt fantastiskt. Vi har fått möjligheten på Ågrenska att bygga ett helt nytt hus, Stenhuset, för alla familjer och barn som kommer hit till oss. Vi ska inte bara bygga ett hus, vi ska bygga ny forskning kopplat till huset och ny kunskap. Kunskap som ska ligga till grund för kloka beslut i framtiden. Det känns gott. Ågrenska hade aldrig varit vad det är idag utan alla er som har varit med och bidragit till verksamheten. Tillsammans skapar vi förutsättningar för att alla, även barn med svåra funktionsnedsättningar och sällsynta diagnoser, ska kunna få ett gott liv. Tack alla ni som har varit med och bidragit till vår kamp hittills. Och tack alla ni som kommer att bidra till våran kamp framöver. Tack!